Tror du att det har fått sånt genomslag i den här serien, Peter Biro? Mitt jobb är ju att skildra. Det är det jag gör. Och när jag skildrar så viker jag mig aldrig för verkligheten. Jag är inte rädd för smutset, utan jag slänger smutset i ansiktet på tittaren. Det är viktigt för mig att tittaren mår fruktansvärt dåligt när han ser mina alster. Du jobbar också med väldigt duktiga skådespelare, Peter. Välkommen hit, säger jag, till Gulay Natasmia. Nej. Natachman. Natachman, okej. Natachman. Du, hur tacklar du när du får ett manus av Peter? Hur jobbar du? Jag läser, jag tänker hur jag ska spela och så gör jag det. Så gör jag. Finns det några negativa saker med att jobba med Peter, man får fråga det? Nej, jag tycker inte faktiskt. Nej. Kanske, du bara säger, får jag låna pengar? Man bara, oj igen, dimling dem. Och så säger du kan bli så arg på alla liksom. Du bara... Mm.